Nu har vi gått över gränsen. Varje år delas överskottet från Postkodlotteriet ut till ideella organisationer. Och vet du vad som har hänt? I år passerade vi 10 miljarders gränsen. Kolla här! Alla de här 56 ideella organisationerna delar på överskottet från lotteriet. Och de gör ett fantastiskt arbete för människor, djur och natur. Sen 2005 har 10 miljarder kronor gått till organisationerna. Och hur är det här möjligt då? Jo, tack vare alla som har en lott förstås. 10 miljarder tack allihopa.